Tycker du han fick ett hårt straff? Han fick 2 års avstängning. Både från träning och tävling i Sverige. Alltså, dopingjouren jobbar inte mot idrotten. Vi jobbar egentligen mot samhället och med anabola androgena steroider. Så det här är idrotten. Jag uttalar mig egentligen inte om reglerna. Har man bestämt att det är 2 års avstängning och alla är med på det, så är det väl så. Men det jag tycker och det jag vet, det är att det förekommer mycket misstag i dopning. Och jag tror att det är många som har käkat kosttillskott med goda intentioner som sedan har åkt dit. Och det tycker jag inte är schysst. Sen om den som har gjort en misstag i dopning och den som har gjort det medvetet. Jag tror att det blir väldigt, väldigt svårt att svara på. Ja. Dopingnämnden sa att det inte finns något som heter misstagsdopning. Absolut. För att centralt är ju att man har ansvar för allt man stoppar i sig i kroppen. Mm. Men jag menar, köper jag ett proteinpulver och vill bara ha ett rent proteinpulver som är egentligen en ren mejeriprodukt. Ja. Och så står det på paketet att detta innehåller endast vassleprotein till exempel. Då är det klart att jag vill kunna lita på det. Exakt. Men det vi måste bli bättre på just nu, det är att informera om att det går inte att lita på det. Ja. För att det finns inga kontroller och granskningar. Ja. Så tills det finns så ska man bara inte äta saker som kan vara tveksamma. Ja. Och äter man en produkt som står så här, det här kommer du bli snabbare av eller lite starkare eller du kommer orka längre. Då tycker jag att då ska man ta det med en nypa salt. För att det finns inte några kosttillskott som ger dig några särskilda fördelar. I alla fall som är tillåtna. Det är viktigt att komma ihåg. Men kan man vara så nonchalant som sponsor då att man ger vilken kosttillskott som helst till sina sponsrade elitidrottare bara för att, eller? Förlåt, jag förstod inte frågan. Att nu som David till exempel, han har ju sponsorer som ger honom kosttillskott. Ja. De själva, de borde väl ha koll på vad deras produkter innehåller och inte ge David i sådana fall de produkterna där han kan åka fast på ett dopingkontroll. Ja, absolut. Det är såklart att de borde ju veta vad som är produkterna, självklart. Men det kan ju vara så också att, vem vet, men det kan ju vara en kosttillskottstillverkare som ger ifrån sig ett kontaminerat ämne. Men de åker ju inte dit för det. De kan ju, om bjälkedjan åker dit, så kan ju faktiskt företaget säga som gjorde att vi har ju absolut inga otillåtna substanser i vårat. Det är ingen som kan kolla det. För mig tycker jag det känns väldigt fel att göra så. Alltså hela branschen kring kosttillskott är väldigt svår. Och det säger alla organisationer som jobbar med det här. Och de enda som skadas, det är de som äter och som konsumerar det. Och de som alltså vill äta schyssta produkter. För idag finns det inga säkra produkter, utan det kanske låter töntigt, men det är lite rysk roulette helt enkelt. Vad gör man hos dopingjouren hos er då? Dopingjouren har vi har ett ansvar att öka kunskapen och medvetenheten om hormondopning i Sverige. Så vi sitter på Karolinska universitetssjukhuset och vi som jobbar här är sjuksköterskor och läkare. Så vi forskar om anabola androgena steroider och testosteron. Och vi utbildar och föreläser. Så vi är ju också en helt opartisk organisation som har ett uppdrag av departementen i Sverige att arbeta mot doping helt enkelt, och dopning. Och vi arbetar inte mot idrotten utan samhället, det är viktigt, och främst med vård och behandling. Kan man komma och testa sig hos er då, eller? Nej, vi tar inte emot patienter, utan vi har en telefonrådgivning och vi har en hemsida där man kan ställa frågor och få svar. Och där vi också har information och kunskap om forskning. Och så forskar vi själva och ute. Men problemet för steroidmissbrukare är att det finns väldigt få möjligheter till behandling. Vilket också är väldigt sorgligt eftersom vi vet att det är väldigt mycket steroidmissbrukare som finns i Sverige och som
får väldigt stora problem. Det finns en mottagning i Göteborg, en i Örebro och möjlighet till besök på Huddinge också. Men annars är det väldigt lite alternativ som finns. Men vi hoppas och tror att det blir ändring eftersom kunskapen höjs mer och mer inom samhället. Men om man vill veta säkerhetsställa typ någon hälsokosttablett, kan man skicka den till er då och få bekräftat vad det innehåller? Nej, vill man få analyserat kan man ju höra av sig till Livsmedelsverket eftersom det är de som är ansvariga. Man kan skicka in det till polisen, de gör ju också analyser. Det finns också något företag i Sverige tror jag som analyserar som man kan privatperson skicka in, men det är väldigt dyrt. Okay. Väldigt omfattande. Så att, och vi får väldigt mycket frågor, till exempel föräldrar som ringer in och vill kolla om sonens kosttillskott är schysst eller inte. Men det är en dyr process som är väldigt omständig. Så vi rekommenderar att man inte använder just för att faktiskt helt vanlig mat är mer effektiv skulle jag säga. En kopp kaffe också kanske. Jag bygger upp lite. Ja. Vad skulle du vilja säga till svenska MMA-profiler som inte vill åka fast för doping? Vad jag vill säga till alla som håller på med idrott är att man riskerar att åka dit i ett dopingtest om man äter kosttillskott. Eftersom det inte finns någon kontroll eller granskning av kosttillskott. Idag i alla fall. Det finns inget säkert system kring kosttillskott. Och dels, det är dyra pengar som man lägger ner på kosttillskotten. Kosttillskotten har väldigt sällan någon positiv effekt. Och det är väldigt lätt att överkonsumera kosttillskott, vilket kan få en väldigt stark påfrestning för de inre organen i kroppen. Men framförallt, det är inga säkra produkter. Det jag inte förstår är också att det här ämnet, det är olagligt att ha i kroppen när man tävlar, men inte när man tränar. Ja. Har du lust att förklara? Ja. Nej, egentligen inte. För vi har ingenting med dopinglistan att göra och WADAs regler. Och inte heller Riksidrottsförbundets regler. Så att det får du fråga Riksidrottsförbundet. Okay. Och jag... jag uttalar mig inte om det känns rimligt att bara ha det inom tävling eller bara inom träning eller både och. Jag förstår. Vet du hur mycket av det här ämnet man måste ha haft i kroppen för att man ska kunna testas positiv? Nej, men jag vet att analysinstrumenten är väldigt, väldigt känsliga. Så alltså, då är det något otillåtet preparat man har i kroppen, om än extremt lite, så hittar man sannolikt det. Alberto Contador, han hade ju, hans värden av klenbuterol till exempel, är ju mikromala, men man hittar det. Alltså jag tror inte ens han skulle ha någon effekt av det som han tog, de värdena. Men har man tagit något så hittar de ett dopinglabben där. Så är det ju. Jag hade någon fråga till. Det här ämnet, går det ta på olika sätt eller? Alltså är det något... Nej, vad jag känner till så är det ju det är väl en olja som man kan framställa och det kan man ju säga göra då. Det tog fram från början vad man tror som en nässpray eftersom det hade då liksom kärlsammandragande effekt. Men... Så vad jag tror att man kan göra, jag tror inte man kan injicera det, men man kan göra det till pulver eller tabletter. Man kan göra alla möjliga, man kan säkert göra gelé också av det. Men jag tror att det som är här är att man tar det som tabletter. För jag hörde på någon intervju med David också att det kan ha varit nässpray från Holland. Att ämnet har funnits där. Men finns det i nässprayer i Sverige, det här ämnet? Det vet jag inte, det tror jag inte. Det finns ju mycket mer effektiva ämnen som man har forskat på, som man vet fungerar, då använder man ju det. Det här ämnet finns det ju inte så mycket forskning kring. Så därför använder man ju inte. Är det något nytt ämne eller?
Nej, det har funnits, jag tror man har trott att det har funnits i flera decennier, men det är väl inte speciellt effektivt. Jag har också hittat en fallrapport på en 21-årig man i Nya Zeeland, tror jag, som dog av en blandning med koffein och öl och geranium. Och det kan du ju hitta själv på nätet. Det heter Another Bitter Pill som finns att läsa själv om man vill på PubMed, som är en sån här vetenskaplig forskningssida. Okej. Okay. Det här ämnet låter som en förlustaffär för alla. Ja, men alltså, man ska vara helt ärlig. Alltså, de flesta centralstimulerade medel är ju väldigt farliga om det är så att man tar för mycket av dem. Mm. Förstår vad jag menar? Om du dricker extrema mängder med kaffe kommer du också få problem för kroppen. Hjärt-kärl till exempel. Så att, men då testas man, du inte positivt. Tar man för mycket av vad som helst så blir det ju farligt till slut för kroppen. Ja. Jo, absolut. Men då testas du inte positivt om du får i dig för mycket kaffe. Vad tror du? Att... Då testas man ju inte positivt om man dricker för mycket kaffe. Nej. Vad jag menar är att alla ämnen blir ju till slut toxiska i kroppen om man tar för mycket av dem. Absolut. Och geranium, eller, ja, det är ju vad som är starkare eller svagare. Det vet jag inte. Mm. Det enda man vet är att det är centralstimulerande substans helt enkelt. Ja. Vad heter det? Det finns ju ämnen som man tar för att, vad heter det, påskynda att, nu är inte jag jätteduktig på de här ämnena, men att man tar det här ämnet för att påskynda så att anabolan inte syns i blodet. Förstår du vad jag menar? Maskerande substanser. Exakt. Är det här ett sånt ämne? Det går inte att maskera anabol steroid. Okej. Okay. Utan har man tagit det så hittar dopinglabbet det. Oavsett vad man än trycker i sig för att kunna gömma det eller driva ut ur kroppen eller ja. Ja, men det här är ju min personliga åsikt, men jag har jobbat med alkohol och narkotika tidigare också, och jag vet att på internet det florerar ju av olika recept på hur man ska dölja både narkotikatest och dopingtest. Mm. Men de här analysinstrumenten är så känsliga så att det är väldigt svårt att dölja en substans i ett test, oavsett om det är narkotika eller doping. Okej. Okay. För nu kom jag på att det skulle vara så här vätskedrivande så att det påskyndar kroppen att bli av med allt smutsigt, så att säga, i kroppen. Ja, det drar ut vätska i kroppen, men jag vet inte om det drar ut ämnena så mycket snabbare. Okay. Så den här... För det är ett exempel är ju att man tror att om man dricker väldigt mycket vatten ja. Så kan det så går grejerna ur kroppen när man pratar om narkotika. Ja. Men det stämmer ju inte. Det går inte. Eller att man ska dricka citronjuice har jag också hört. Det fungerar inte så. Men jag vet att det pratas om det på forum och på internet, men jag kan säga så här, det pratas väldigt mycket på internet och i forum. Ja. Jag kan säga att väldigt lite har någon särskild sanning. Okay. Och det är väl tyvärr också sant, för att det är många som råkar illa ut på grund av den här pseudovetenskapen som finns på nätet. Mm. Det är ett stort problem vi har liksom. Folk tror att doping och anabola steroider är lagligt ibland. Eller att man kan ta det och att man inte blir sjuk av det. Och det är långt ifrån sanningen. Ja. Till exempel. Jag tänkte precis säga att vi är klara. Okej. Jag tänkte bara om du kunde presentera dig själv. Nu eller? Ja. Ja, jag heter Joel Lundholm och jag är sjuksköterska på dopingjouren. Jag jobbar med utbildning, föreläsning, jag har någon telefonrådgivning och vår hemsida som jag arbetar med. Vi arbetar utifrån Karolinska Universitetssjukhuset här i Huddinge.